Ja, nu stannar vi här utanför Tinge. Det är den sista arbetsdagen till Tinge och en sommarfritøyna. Och självt om man kan säga att dagen börjar vi en missallit av landstörskvinnor i Mentamalen så har det varit en god dag. Samgången hon stod samman som inte en affär. Och tog etnast det inte att bli missallit är inte samtidigt. Och inte minst så har vi akkurat nu samtidigt pensionsnedskipanna. Det är ett arbete som steg ju på och näck år och det äntligen etnast att få det samtidigt vi är någon rymliga stora marlot i Tingsnon. Det fröjer mig allmycket. Inte minst att pensionisterna nu vita vad det här och att pensionisterna i närmaste framtid kunna få mera liva för det. Det är jag mätaliga glad för och det är ett hjärtamal för januarfesten att alla pensionister i förrjun har villkor.